Jag heter Martin Johansson och jag jobbar vid Rise Interactive, har en forskartjänst. Just nu så arbetar jag med ett treårigt projekt som undersöker möjligheter med IoT inom utbildning och skola. Det kommer mycket ny teknik och ja, vare sig vi vill eller inte så kommer ju skolvärlden också påverkas av den. Det jag känner personligen att, som är viktigt då är att vi kan förekomma det här lite och vara på banan redan när det dyker upp lite. Så att vi kan ha standarder på plats och inte göra någon form av efterkonstruktion senare. Och på så sätt också hjälpa skolorna att implementera lösningar som kommer att vara hållbara och som inte behöver göras om senare då. Tanken är väl att vi ska under det här projektet undersöka olika tekniska lösningar och jobba iterativt med dem för att se vad som verkar fungera i en skolmiljö. Vi ska också göra en behovsinventering och se vilka behov vi skulle kunna täcka upp med ny teknik. Jag hoppas att vi under vår iterativa process med det här ska lyckas göra några av misstagen då, så att inte skolorna behöver gå och göra dem 1000 gånger. Och förhoppningsvis på vägen också hitta det som faktiskt verkar fungera. Så vi kan föra ut det som goda alternativ som skulle kunna visa vägen framåt.